God morgon internet! En sak idag ska handla om någonting som jag hade hoppats att en sak idag aldrig skulle behöva handla om. Nämligen pedofiler på nätet, på, på Youtube mer specifikt. Så här, igår fick jag ett, ett tips i En sak idag gruppen från Marcus Ekvall, Tack för det Marcus. Som, eh, med i 1 gruppen förresten. Som handlar om en video som en kille som heter Matt Watson har gjort. Den ligger på Youtube. Hans kanal heter Matt's What Matt's It Is. Och han har gjort lite detektivarbete på Youtube. Han har grävt runt i undervegetationen, i kommentarstrådarna på videor där unga flickor eh, gör det som unga flickor ska få lov att göra. De ägnar sig åt gymnastik, de gymnastiska övningar, de äter glass, de är förtroliga med kameran. Eh, ingenting sexuellt överhuvudtaget men sen blir det sexualiserat i kommentarstrådarna. Där förmodat av vuxna män, vuxna människor, en del unga också kanske, vad vet jag. Eh, skriver kommentarer som definitivt inte har i, i ett kommentarsfält att göra. De borde inte skriva det till någon människa och definitivt inte till en, till en ung flicka. Eh, de postar tidskoder till specifika avsnitt i videon som de tycker är extra värdefulla. De postar länkar till andra konton där man samlar den här sortens video. Alltså återpostar videos på unga flickor. Eh, och sexualiserar dem. Eh, man postar länkar, vilket jag inte har sett själv men Matt beskriver det, postar länkar till rena eh, pedofilsajter. Och det här är någonting som är utbrett på, på videos för unga flickor och unga pojkar på, på Youtube. Där de, där de gör det som unga pojkar och flickor ska få lov att göra. De, de är kreativa på sitt sätt och det här är helt oskyldigt och det ska få lov att vara oskyldigt och det ska definitivt inte få lov att sexualiseras på det sättet. Och nu gör ju Youtube, de gör ju ett arbete med det här. De har algoritmer och granskare som söker plocka bort det här. Men lik för basket så finns det alldeles för mycket som här skit Och här ska vi hjälpas åt allihopa, anmäla det här. Vi kanske ska engagera oss i hashtaggen WakeUpYouTube för att försöka trycka på YouTube att bli ännu bättre på att plocka bort det här. För det är, det är definitivt en, en, en undervegetation som inte har, det har inte där att göra. Det finns inga ursäkter för det. Vad som däremot gör hans kritik lite problematisk i, i mina ögon, det är att han, han fokuserar liksom på hela ekosystemet också. Och han gör så här till exempel att han sätter upp ett, ett, ett nytt konto och så går han till YouTube och så gör han en, en oskyldig sökning på någonting och så hamnar han på en sån här film där en ung flicka gymnastiserar och så klickar han på den och så klickar han på en film till på en ung flicka som gymnastiserar. Och, och Så småningom så är hela hans flöde, hela hans YouTube-vy är ju bara nerklottrad av förslag på andra filmer med unga flickor som gymnastiserar. Och då har han på sig, vi får väl kalla det för pedofilglasögonen då och tycker att mm, det, här ju, det här är ju mumma tycker pedofilen och så tycker han som vuxen man att det här är fruktansvärt. Han kallar det för ett wormhole liksom. Att han har klivit ner i det här träsket med, med videos på unga flickor som gymnastiserar. Problemet är att om han hade varit en ung flicka som hade satt upp ett YouTube-konto för att hon är intresserad av gymnastik och börjar klicka runt på den sortens filmer så är det ju jättebra och logiskt och naturligt att det är den sortens filmer hon får Vi får inte, vi får liksom inte stigmatisera själva filmen. Vi får inte stigmatisera den, den rimliga betraktaren av det här materialet. Vi ska inte stigmatisera algoritmen som i detta fallet gör precis det den ska göra. Om det inte är en, en pedofil som sitter där och tittar utan det hade varit en vuxenflicka istället. Och han gör ett antal sådana här grejer där jag tycker att han, att han och Det är ofta det jag ser i, i, i den här diskussionen överhuvudtaget, att den tiltar över och att, att det blir liksom något slags omoraliskt i att det här materialet får lov att finnas på Youtube och att, att vi liksom möjliggör för unga flickor och pojkar att posta vad som är deras glasögon och deras perspektiv är helt oskyldigt material. Det får vi inte stigmatisera. Vi får inte lov att, att dra iväg det i den riktningen där vi börjar liksom diskutera att vi började diskutera det faktum att, att unga flickor, som jag själv vet, många är intresserade av gymnastik, ägnar sig åt det som sitt, sitt kreativa, sitt individuella uttryck. Det får inte vara det som som vi problematiserar. Utan det vi ska problematisera det är det som, det som händer i kommentarstrådarna här. Det vi ska problematisera det är återpostandet och skapandet av speciella konton som bara ägnar sig åt det här materialet. Det är det missbruket vi ska beivra, inte de unga människornas eget bruk av den här plattformen. Är ni med på den skillnaden? Och den är skitviktig. Därför så tycker jag inte att Mats What It Is är rätt på det här. Och därför så tycker jag inte att hela jag tycker så här, ni som är vuxna, kloka, tänkande människor, ni behöver hela tiden se till att ni fokuserar på det som är det verkliga problemet. Och det är de vuxna männens beteende här, inte de unga flickornas. Det är om det. Vi kommer säkert få anledning att besöka det här. Det här var i alla fall en sak idag med mig Joakim Jardenberg och jag är tillbaka imorgon igen. Det hoppas jag att du är också. Och du förresten, gå nu in och anmäl några sådana här kommentarer och, och konton som ägnar sig åt sånt här. Så fort du ser dem.